Hej på er! Hej! Vad vill ni hälsa våra följare? Ja, men vi vill hälsa att ni får gärna komma med oss och springa krokodilen i Almedalen. Den 2 och 3 juli vill vi gärna att ni joinar oss klockan 6.30. Och om ni vill, för vi vill prata med er om samhällsplanering, om innovation och om hållbarhet. Åh, yes, jag sa den! Och hur springer man som en krokodil? Det gör man genom att ladda ner vår app ShapeRunner. I den finns det mängder med roliga löparunder i form av figurer. Och just i Visby så har vi en formad som en krokodil. 5 kilometer är den. Och vi träffas vid Nordeport på morgonen. Tack! Tack! Kör vi!